Jag ska förenkla den här uppgiften och då börjar jag med att skriva täljaren S subtraherat med 4. Och i nämnaren så ser jag att jag kan använda mig av konjugatregeln. Därför det som står här är ju S i kvadrat subtraherat med 4 i kvadrat. Så det är en kvadrat subtraherat med en annan kvadrat. Och då kör jag konjugatregeln baklänges, så då blir det S plus 4 här. Och sen S subtraherat med 4. Och då kommer den och den att kunna ta ut varandra. Och kvar här då blir det en etta i täljaren. Och i nämnaren får jag S adderat med 4.